Hallå där! Det är nog många där ute som tar skogens kraft för givet. Att vara ute i skogen är bra både för den psykiska och fysiska hälsan. Ändå är det många som glömmer bort det här i vardagen. Här kommer därför 4 enkla tips som jag tror kommer göra att du mår bättre. Hitta ditt närmaste grönområde och ta din promenad där istället för bland hus och bilar. Ät din lunch i en park eller i naturen så kan dina batterier laddas snabbare. Ta med hela din familj till skogen. Det mår alla bra av. Träna i skogen istället för att träna inomhus på gymmet varje gång. Vill du veta mer om varför skogen är så bra? Gå in på kallakamps.se.